har då två stycken punktformiga laddningar som befinner sig 12 cm från varandra och jag ska beräkna kraften som verkar på Q2 till storlek och riktning. Eftersom de här båda laddningarna är negativa så är det här en repellerande kraft. De här kulorna kommer att vilja stötas från varandra. Och Kraftens storlek kan vi räkna med hjälp av Columbus lag: K gånger Q1 gånger Q2 genom R i kvadrat K. Den är lika med 9,0 gånger 10 upphöjt till 9 Newton meter kvadrat per kolomb kvadrat. Så där. Så kraften, den blir då i vårt fall 9,0 gånger 10 upphöjt till 9 Gånger och Q1 och Q2. Här tar jag bort minustecknen och bara tar och räknar ut storleken på F. Sen eftersom det är samma tecken så blir ju den här kraften en repellerande kraft. Så 7,5 gånger 10 upphöjt till 9. till är här. Och så 3,5 gånger 10 upphöjt till minus 9. Delat med 0,12 som är avståndet i kvadrat. Så det blir 9 gånger 10 upphöjt till 9. där. Gånger 7,5 gånger 10 upphöjt till minus 9. Gånger 3,5 gånger 10 upphöjt till minus 9. Delat med 0,12 upphöjt till 2. Sådär. Och då får jag det där till 1,64. Gånger 10 upphöjt till minus 5. Så vi kan skriva här då ungefär 1,6 gånger 10 upphöjt till minus 5 Newton. Och den här kraften är ju som sagt riktad från varandra. Alltså det är en repellerande kraft. Så vi skriver svar. Kraften är. 1,6 gånger 10 upphöjt till minus 5 Newton riktad från Q1. Så den här kraften är, det är alltså en repellerande.